Sofia och jag minns fortfarande med värme det fina mottagandet som vi fick i Säffle när vi var här 2016. Nu när man står här vid, och med risken att vara sista talare så kanske lite upprepning, men det är nog kanske bara bra det. För just nu finns det inga andra landbaserade vindkraftverk som har längre rotorblad än i vårt land. Och det är också första vindparken med vindkraftverken av denna modell. Inte bara i Sverige utan även globalt. Sveriges framtidsmöjligheter och vårt oberoende. Därför... Ja, det är väldigt avancerade mycket tekniker och mycket säkerhet och rutiner. Har vi sånt här i Sverige eller importerat? Det är mycket... Och så här, tack. Och så min kamera. Tack. Och det ska vi göra inne i värmlandsrummet. Så jag tänkte att vi tar på oss kanske. Gör det. Varför blir vi med er? Mycket enkäter så visar det att många går. Och en enkel bok men med starkt budskap. Så varsågod där så du får börja då. Där vi har våra kontor, där har de 600 rum. Va? 600 rum! Där vi jobbar, inte där vi bor. Ja, annars hade man ju tittat sina barn någonstans. I Stockholms slott. Men när jag tror att det är väldigt bra.